Mycket bra, va? Men gubbar! Då måste vi ta mening. Nej, han är och sen tillbaka till utgångsläget. Vill du med mig nu? Stopp! Hopp! Hopp! Han jobbar. Hårt spänn, gubbar! Kan lite när jag tar ledig. Nej. Jag gör inte det ändå. Nej, det är bara liksom. Ja. Fan ska han ha den då? Man måste ha det repet. Ja. Men bär nästan det. Det är... Ja, men det är väldigt ofta sjuan. Men det är på gränsen alltså. Men det går inte att dra på något annat. Nej. Hopp! Snabbare, lite snabbare när ni smyger upp lite grann istället för att ni tar det här man kan ha. Hopp! Tvåan. Är ni hård idag? Så här har han aldrig varit. Det är inget som behöver... Det är inga regler. Det finns inga regler. Nej, bengubbar! Jag är jävligt hög! Fast på, gubbar! Upp! Och så spärrar efter! Stummar efteråt! Vänd benen! Jag släpper inget.
Hopp, hopp. Dör ni nu, dör ni nu. Nej. Englund, Kalle. Hopp, hopp, hopp. Nej, hopp. Hopp, hopp, hopp. Klicklöst! Nej! Sätt ner! Sätt ner! Nej, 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 nej,